Jag hoppas att den forskning som jag bedriver ska vara ett litet bidrag till läraryrkets vetenskapliga grund. Och att det ska ses genom att de didaktiska modeller och teorier som jag och mina kollegor utvecklar tillsammans med aktiva lärare blir en del av lärarutbildningen och att de används av lärare därför att de ses som viktiga och användbara redskap. Jag heter Karim Hamza och jag är lärare i biologi och naturkunskap och så är jag forskare i naturvetenskapsämnenas didaktik här på Stockholms universitet. Min forskning handlar om att utveckla didaktiska redskap och modeller som lärare kan ha praktisk användning av konkret i sin dagliga undervisning. En av de modeller som vi har utvecklat i tidigare forskningsprojekt kallas för organiserande syften. Och poängen med den modellen är egentligen att hjälpa lärare att egentligen göra det som man som lärare redan gör, men sätta ord på det och urskilja olika typer av syften i undervisningen. Så att man på det sättet kan planera för att elevernas lärande löper bättre i det man kan kalla för en lärandeprogression. Så att man utgår från det eleverna kan redan och sen successivt leder eleverna mot det som de ska lära sig. Det som driver mig i min forskning är just att få forska om undervisning tillsammans med aktiva lärare. Och tanken som jag har att vi successivt kan bygga upp kunskaper som är unika för läraryrket. Så att vi på sikt kan bygga upp någonting som man kan kalla för läraryrkets vetenskapliga grund. Och som jag tänker på som didaktik. Och jag tror att man inte ska tänka sig att man måste vara väldigt arbetsam eller smart eller så för att vara forskare. Jag tror att intresset för det man håller på med är givetvis viktigt, men det kan ligga på olika nivå. Man kan vara väldigt intresserad av en liten sak som man vill beforska mer. Man kan som jag drivas mer av ambitionen att försöka bygga upp ett forskningsområde, ett fält som bidrar i slutänden, tänker jag mig, till att stärka kanske läraryrkets status